Ja, det är tur. 3 minuter utgång. Ja, jag är klar. Jag lägger full penis. Eldställningen vid åsen. Jag hör eldgivning på höjden här borta. Marpat och brittgrupperna rör sig mot höjden. Vi har order om att flanka höjden. Okej. Jag lägger den ner. Nej, jag vill inte köra Niklas style. Jag kommer bli blöt. Småkullen! Han är ute! Han träffar! Hyla igen! Prickskytt, drog sig bakåt. Det är Dejan, bredda höger! Dejan! Vem som är träffad? Vem? Ta det! Lägg den! Skit! Plocka på! Lägg den! Jag skjuter den för mig där! Men fan har kolknappen inte ryckt? Hjälp! Har du ambohjälp? Ja, det är mag. Spring, spring! Jag har ingen radio, de står ut den! Sten, bakom en sten! Gå förbi! Han går vänta! 2 stycken! Sticker de? Nej, det är 2 stycken! Björn! Civis, jag vill ha eldgivning på misstänkta mål! Uppfattat. Ja, det är uppfattat. Fortsätta jaga honom! Jag går på min sista mag. Det är bara flanka jävel från olika håll. Ja, det var bra kämpat alltså. Sånt gillar vi.